Tack så mycket. Ja, jag heter Christian Engström och jag är Europaparlamentarer till Socialistpartiet. Vi är alltså tre partier som är motståndare till det här datalagringsdirektivet. Det är Piratpartiet, det är Miljöpartiet och det är Vänsterpartiet. Socialdemokraterna och alla de fyra regeringspartierna vill rulla ut den här övervakningen över Sverige. Precis som de har velat införa alla de andra bokstavskombinationerna som tidigare talare har pratat om. Ungdomsförbunden, samtliga riksdagspartier ungdomsförbund, är motståndare till det. Men regeringspartierna och Socialdemokraterna vill ha det här. Tyvärr är det väl så att om det inte händer någonting extremt mirakulöst och oväntat så kommer det här direktivet att införas i svensk lag nu på onsdag den 21. Det är tråkigt och det är ett slag som vi förlorar, men det är absolut inte slut med det. För man ska komma ihåg att i det politiska arbetet för att bygga ett bättre samhälle så ibland så känns det hopplöst, och det är hopplöst, men det är aldrig någonsin meningslöst. Det faktum att ni är här, att vi alla är här och protesterar mot det här fast vi vet att det kommer genomföras, sänder ändå en signal. Och det gör faktiskt skillnad. Det här vet jag nu när jag själv har varit folkvald i 2,5 år nere i EU-parlamentet. Som vanlig medborgare så tror man kanske inte att politiker märker om några protesterar eller bryr sig om det allra minsta. Men nu, efter att ha varit på insidan ett par år, så kan jag säga med säkerhet att det gör en jättestor skillnad. ACTA är ju typexemplet. För några veckor sedan så stod vi här och protesterade mot ACTA. Den frågan var stendöd inuti Europaparlamentet för 2 månader sedan. Så blev det demonstrationer över hela Europa och nu är det en helt annan dynamik. Och möjligheten att stoppa ACTA-avtalet i Europaparlamentet finns nu. Det är inte på något vis färdigt, men möjligheten finns. När det gäller datalagringsdirektivet här i Sverige, ja, det ser väl lite svårare ut. Men det faktum att vi är här, att vi protesterar, det märks ändå för de som sitter inne i riksdagen. Det vet jag. Och även om det är så att vi förlorar nu på onsdag, så är inte sista ordet sagt när det gäller datalagringsdirektivet i alla fall. Nu ska det utvärderas nere i EU igen. För det har visat sig att det här direktivet, det blev ju inte alls som förespråkarna hade tänkt sig. Det fungerar inte, det ger ingenting och det kränker faktiskt mänskliga rättigheter. Initiativet till datalagringsdirektivet, det tillkom i paniken efter de här bombattentaten i London och Madrid. Då var det, ja, stämningen var sån att det där med mänskliga rättigheter var inte att tänka på just den närmaste tiden efter de attentaten. Och därför så sattes processen igång i EU och nu har vi eländet här hemma i Sverige. Men som sagt, det ska utvärderas nere i EU. Där är det så att Tysklands författningsdomstol har sagt att nej, den här ska inte införas i Tyskland för det strider mot fundamentala rättigheter. Rumäniens författningsdomstol har sagt samma sak. Slovakiens författningsdomstol har sagt det också. Det är ett väldigt kontroversiellt direktiv och det kommer att göras om. Det ska utvärderas och den som har ansvaret för den här utvärderingen, det är Sveriges EU-kommissionär Cecilia Malmström. Som tidigare var liberal, men numera är jag bara folkpartist. Så att datalagringsfrågan kommer att komma upp där nere. Så att politik är alltid ett maratonlopp. Bara för att man förlorar ett slag så finns det ingen anledning att ge upp. Utan det är bara ta ett djupt andetag, bita ihop och gå vidare. Och som sagt, vi kan vinna det här för att det gör skillnad när medborgare engagerar sig. Det gör det verkligen. Så återigen, jag vill tacka alla som har kommit hit så väldigt mycket. Det är kallt, men det var ännu kallare för några veckor sedan när vi demonstrerade mot ACTA. Och nu går vi förhoppningsvis mot varmare tider. Och jag hoppas också att vi på något sätt,
även om det kommer ta tid, går mot ljusare tider i politiken. Det måste vara slut med att införa alla de här idiotbokstavskombinationerna bara för att EU ber om det, eller bara för att några lobbyister har hittat på det. Det är dags att vi medborgarna tar kommandot över politiken och den politiska agendan igen. Och det är jag säker på att vi kan. Mitt namn är Christian Engström, jag är Europaparlamentariker för Piratpartiet. Tack så mycket för idag. Tack så jättemycket Christian. Jag vill avsluta med att tacka alla er som har kommit hit idag. Ni tror kanske att ni bara har tagit er ur sängen och offrat en enda liten timme på att vara här. Och att det inte betyder så mycket, men det betyder jättemycket. Det betyder jättemycket för det vi kämpar för och det betyder väldigt mycket för mig. Jag blir väldigt glad över att se er här. Anonymous tänker gå och göra stan och visa upp sig. Om ni vill följa med dem och göra det, och dela ett flygblad och sådär, så gå upp här ovanför trappan och mingla med dem och följ med dem. Och till er andra som vill gå och dricka kaffe och värma er, ni har förtjänat det. Gå och gör det. Tack så jättemycket.